Ja, jag befinner mig utanför Jesper Svenssons hus. Det låses med nyckel även på insidan. Den är här. Vill ni in? Eller ut, menar jag. Ja, jag får låsa upp. Vad snackar ni om nu? Kommer du igenom det här, eller? Nej, nu får du får inte lämna den där. Nej, jag får köra lite gräsklippar då. Spring! Det är bra, spring bara! Jag vill inte ha det! Ja, nu är ägaren till gräsklipparen arg också. Du får rulla tillbaka den där, Strobi. Han är lite purken på oss. Vad kan man göra för kul med en gräsklippare? Så är klockan 10:30 på kvällen eller vad det är. Ja. Nej, klockan är inte 10:30. Nej, men det var någon som sa det förut så jag gissade på det. Det är fotbollssnobsen. Åke! Jag har en nyckel. Ja, det var ett av Oskars läten. Ja, du tror du hörde det här? Ja, jag vet inte om det hördes på filmen, men här, du får en nyckel, jag spelade till ditt hus. Vi kör lite over the hedge nu. Ja, nu ska jag filma när jag hoppar över häcken. Det syntes inget. Här, filma. Ja. Ja, står vi hoppa nu då? Vilda stående. Kom igen. Jag blev rädd. Varför skrämde du han eller? Varför skrämde du Stålby? Jag kan inte hoppa igenom buske, varför skrämde du Stålby eller? Ingen fara Stålby, du får komma fram.
Jag ska gå runt huset. Jag har aldrig gjort förut. Jag ska hitta Stålby på vägen också. Har du hittat källaren, Stålby? Ja. Försök gå in då. Ja, det är så där som vi gör hemma. Det är kul att krypa i. Det finns igelkottar, du kan hitta en Bernt där. Åh, vilken bråkare. Det står vinnar. Ja. Gött. Och du får ju stänga till ordentligt. Jag kommer ut nu. Nej. Snart. Du får komma ut när nästa ägare till huset kommer. Ja, okej. Hittar du något där nere? Nej. Får jag komma ut nu? Ska jag få komma ut då, Carl? Ja. Du får komma ut, Stubby. Ja. Om du vill. Release of stone. Där står de och tror de kan spela fotboll igen. Oj då, fötter du mig. Ja, nu får det hända något kul snart, annars har jag slösat massa film här. Oj du, skjutsa mig i skottkärran, tror du. Ja. Är jag för tung? Det gick inte bra. Sluta nu. Nej, jag slutar att filma här alltså, det är inget kul. Nej.